Hej allihopa! I den här videon vill jag berätta om deklaration. En deklaration. Att deklarera. En skatt. Skatteverket. Vad betyder Skatteverket? Skatteverket är en myndighet. Det är en myndighet, en statlig myndighet. Skatteverket tar hand om folkbokföring, personnummer, skatter och mycket annat. En skatt, flera skatter. Alla som bor i Sverige och har en inkomst måste betala skatt. Vad är en inkomst? En inkomst är pengar. Inkomst. Det är pengar som du får från jobb. En inkomst är pengar som du får när du hyr ut din bostad eller bil eller andra saker. När du hyr ut och får pengar. En inkomst är pengar som du får när du säljer varor eller tjänster. Alla människor i Sverige måste deklarera alla sina inkomster. Vi deklarerar varje år. Det heter en inkomstdeklaration. Inkomstdeklaration. Du kan deklarera från och med den 14 mars till och med den 2 maj. Den 2 maj är sista dagen att deklarera. Det är viktigt. Deklarationen måste vara hos Skatteverket senast den 2 maj. Det betyder att om man deklarerar på papper och postar med vanlig post, då ska man posta sin deklaration senast den 26 april. Det är viktigt. Deklarationen måste vara hos Skatteverket senast den 2 maj. Senast. Din deklaration får du med posten eller i din digitala brevlåda. Skatteverket har fyllt in dina inkomster. De har skrivit redan dina inkomster. Men du behöver kontrollera att alla uppgifter stämmer. Att allt är rätt. Alla uppgifter stämmer. Allt är rätt. Du behöver kontrollera alla siffror och lägga till inkomster som saknas i deklarationen. Det är viktigt att deklarera rätt. Du behöver godkänna deklarationen. Godkänna deklarationen. Du kan godkänna din deklaration på olika sätt. Du kan göra det i Skatteverkets app, i din telefon, med BankID. Du kan också deklarera genom att smsa, ringa eller skicka pappersdeklaration till Skatteverket. Jag vill visa ett exempel
Min man deklarerar sina inkomster på en dator. Han går in på Skatteverkets hemsida. Han loggar in med BankID. Han kontrollerar alla siffror. Han hade inga extra inkomster förra året. Han behöver inte ändra något. Han godkänner sin deklaration. Han får en kvittens. Efter det ska Skatteverket kontrollera din deklaration och du får ett slutskattebesked. Slutskattebesked. Det är ett meddelande om ditt slutgiltiga skatt. I slutskattebeskedet kan du se om du ska få pengar tillbaka eller om du måste betala extra. Att få pengar tillbaka, det heter också att få skatteåterbäring. Skatteåterbäring. Att betala extra, att betala kvarskatt. Rse tillsammans blir kvarskatt. Att betala kvarskatt. Det är betala extra. Om du ska få pengar tillbaka behöver du anmäla ditt bankkonto till Skatteverket. Och då får du dina pengar direkt till ditt bankkonto. Om du ska betala extra behöver du göra det till Skatteverkets bankgiro. Eller du kan också betala med Swish. På Skatteverkets hemsida finns mycket information om deklaration. Det finns information på olika språk också. Så gå in på Skatteverkets hemsida och läs där. Jag har deklarerat. Har du deklarerat? Tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Vi ses i nästa film. Hej då!